Storgatan, Linköping. Sjukt vältrafikerad gata med mängder av lastbilar, cyklister, bussar, folk som står och trängs vid hållplatserna. Eller ja, inte just idag kanske. Just nu går det faktiskt inte en enda buss förbi här. Som ni ser är hållplatserna avstängda, pappershuvor satt över realtidsstolparna. Ja, förutom den här på andra sidan gatan. Vilket gjorde att flera personer faktiskt stod här och väntade på bussen när jag kom dit. I alla fall. I torsdags, den 3 maj, satt jag och körde som vanligt. Och så skjuter det till i komradion. Då är det Östgötatrafikens trafikledning då, som gick ut med ett meddelande till samtliga bussar i Linköping om att de behöver göra en akut omläggning av trafiken genom Storgatan för att, ja, som de sa, undvika fler olyckor. Linje 3, 13 och 25 skulle nu gå via Trädgårdstorget och Drottninggatan istället. Och de som vill åka från eller till hållplatserna Stora torget eller Borggården, ja, fick gå en liten bit. Sen typ ett år tillbaka har de byggt och bökat längs Storgatan. Men i onsdags, ja, då sket det sig totalt då. Då hade de byggt en korsning med refuger som var alldeles för snäv för en buss att ta sig igenom. Och tydligen så repades minst två bussar när förarna försökte ta sig igenom. Det gäller den här korsningen. Okej, för det första kan vi bara stanna upp vid det faktum att jag står här på Best Westerns takterrass med världens utsikt. Så himla nice alltså. Asschysst när jag ringde så här bara, hej, jag har en YouTube-kanal. Jag vill filma på ert tak. Jag ska filma vägen. Och de bara, okej. Mindre nice att medan jag stod där uppe och höll kameran så här högt upp för att få en bra bild. Som en idiot liksom. Så skitdumt ut. Så kommer ut en tjej i bikini som ska bada i bubbelpoolen då. Och jag vänder mig om och hon säger hej. Och jag bara, hej. Varför väste jag fram det? Som ett pervo som står och liksom smygfilmar folk på gatan. Eller jag vill inte veta vad hon tänkte om mig. Jag tror hon gick ner i vattnet och, men hon stannade typ en halv minut. Sen gick hon upp. Jag skulle gjort precis samma sak om jag var hon. Jag skulle ju inte stannat där en sekund längre än vad jag behövde alltså. Okej, tillbaka till ämnet. Det gäller alltså den här korsningen. I båda riktningar är det alldeles för tajt för en buss att ta sig igenom. Det hade gått om man inte hade haft den där refugen. Det är mycket den som förstör. Jag snackade med en kollega innan som körde här med trean innan de la om rutten då. Och han sa att det går att ta sig igenom, men det är så fruktansvärt tajt alltså. Så att alltså man får till och med backa liksom om man inte tar ut svängen ordentligt liksom. Det är så här, det går men inte ultimat. Men var tog alla bussar vägen då? När jag stod där uppe så stod jag och väntade liksom på att det skulle komma förbi en 3 eller 13 eller någonting. Så man fick se dem köra förbi liksom. Och jag fick någon bild av det som ni har sett. Men sen så bara slutade bussarna komma. Och jag tittade så här i tidtabellen liksom. Men det kom ingen buss. Och det, på kartan och liksom i tidtabellen så såg allting bra ut. Men jag fattade inte vart bussarna tog vägen. Så ringde jag till slut till Östgötatrafiken och bara... alltså var är bussen någonstans? Ja, det är vattenläcka på Drottninggatan. Så nu är bussarna omledda igen. Så nu går de Vasavägen och sen Östgötagatan upp. Och det är också en himla tung gata, Östgötagatan. Det går mycket bussar, mycket bilar, lastbilar. Inte så kul rusningstrafik. Dessutom innebär det att linje 3, 13 och 25 inte längre kan trafikera varken Kungsgatan eller Trädgårdstorget. Vilket innebär att de går inte ens genom stan överhuvudtaget längre. Man får liksom gå upp till biblioteket för att ta de bussarna då. De hade ju inget val nu i Östgötatrafiken. Det är bara så. Men så himla störigt alltså. Under tiden då som trafiken leds om så får Skanska som bygger här omkring smisk på fingrarna och får göra om hela grejerna. Linköping är i regel en ganska fin stad att åka buss i. De har prioriterat kollektivtrafiken ganska mycket. Mycket så här egna bussgator vi har och så. Så att vi kommer fram lätt. Men vad som hände här? Ja, det är en himla bra fråga alltså. Har du påverkats på något sätt av de här trafikomläggningarna? Brukar du ta de här bussarna? Eller har du varit med om någon annan tillfälle när trafiken läggs om och det blir kaos i trafiken? Skriv i kommentarerna så hörs vi hörni. Ha det gött!